Registreringen av klisteretiketten i Care App kan ske antingen innan etiketten sätts upp eller efter den är uppsatt. Klisteretiketten som ska läsas av med TES-mobilen ska klistras fast i närheten av ytterdörren inne i bostaden 150-160 cm från golvet. Etiketten ska kunna nås och skannas med telefonen och vara lättillgänglig för alla. Se också till att etiketten sitter fast ordentligt på ytan. Du startar appen genom att trycka på Care App-ikonen i telefonens huvudmeny. Därefter loggar du in med ditt användarnamn och lösenord. Först måste du hitta kunden i Care App. Du kan söka efter kunden genom att klicka på menyikonen och sedan på Sök brukare. I sökrutan skriver du kundens namn eller adress och väljer genom att klicka på kundens namn i listan. Du kan också välja ett av de inplanerade besöken hos kunden. Ska du inte utföra det inplanerade besöket just då är det viktigt att du inte klickar på Starta besöket. När du tryckt på namnet eller besöket visas kundens alla uppgifter. Därefter klickar du på menyikonen och väljer etikettsymbolen. Nu uppmanas du att hålla telefonen mot taggen, vilket innebär att du ska hålla telefonens baksida cirka 2-3 cm från etiketten. När etiketten är skannad kommer kundens nummer upp på skärmen. Du bekräftar genom att klicka på Registrera. När etiketten har registrerats får du ett meddelande om att processen är klar. Klicka på OK. För att återgå till dagens aktiviteter klickar du på telefonens tillbaka-knapp. Nu måste du se till så att allt stämmer genom att skanna etiketten. Visas kundens namn är allt som du ska och du kan antingen påbörja besöket eller trycka på tillbaka-knappen igen.